1504 i matet C. De tre främsta i en löptävling hade tiderna Benjamin 51,47 sekunder, Marcus 51,73 sekunder, Giorgio 51,75 sekunder. Avrunda tiderna till en decimal. Så här är 51, komma. Här är avrundningssiffra. Här. Och till höger är 7. Så det måste vara 51,5 sekunder. 51, komma. Är det vi 7 som är avrundningssiffra. Det är och 3 till höger, så 51,7 sekunder. 51,85. Det är 8 som är avrundningssiffra. Och det är 5 till höger, så det här blir 51,9 sekunder.